Men henne känner du igen då? Pernilla Wahlgren. Ja. Hörde att mamma, hon har gjort affär med henne. Hon vet att jag följde med hem till Pernilla den gången. Fast i smyg. Och när vi kom fram så smög jag in bakvägen och gick in i hennes garderob. Cool va? Ja, det var fräck. Det här är hennes klänning. Och den här jackan hade hon när hon sjöng Piccadilly Circus. Aha. Du kan ha den här på axlarna. Så kan vi sjunga Piccadilly Circus. Jag kan inte den här låten. Men jag har texten. Precis. Varför inte köra lite karaoke nu när vi ändå har autentiska scenkläder? Ett perfekt tillfälle att samla hela familjen. Titta, det satt ju perfekt på det. Är det lite som... Piccadilly Circus! Åh, vilket härligt familjemys. Den enda personen som absolut inte skulle gilla det här är Pernilla Wahlgren själv. Jag har ringt dig hela dagen. Jag har försökt få tag på dig. Jag har ringt dig hela dagen idag och igår och du svarar inte. Ett jävla skithus har du sagt till mig, vet du det? Jag kan inte bo där med mina barn. Snälla Pernilla, köpt kommer aldrig tillbaka. Jag tänker inte betala för det här. Du kanske ska läsa det finstilta. Det är finstilta, du kan inte lura människor så här. Man gör inte så. Kontakta advokat. Kontakta advokat. Du är Pernilla Wahlgren. Ursäkta. Det här är mina kläder. Ja, jag fick... Det här är min jacka som... Jag fick dem av Henrietta.